Fyra upp i fyra. Beräkna. Här är fyra upphöjt till en halv. Och där är fem upphöjt till en halv. Multiplicera med fem upphöjt till en halv. Okej? Så kan man göra så här. Fyra upphöjt till en halv. Och där är med. Det finns en lag som säger så här. A upphöjt till x. Multiplicera med a upphöjt till y. Så adderar man dem. A upphöjt till x adderar med y. Vi ska göra här 5 upphöjt till en halv. Adderar med en halv. Så har vi 4 upphöjt till en halv. Adderar med 5 upphöjt till 1 betyder det. Men 4 upphöjt till en halv är samma sak som ruten ur 4. Adderar med 5. Så är det lika med där. Så har vi 2 addera med 5. Så får vi 7. Ser ni inte på det sättet så vi skulle tänka att ni kunde omvandla allting i. Det finns lag som säger så här. Ruten ur av A. En ruten ur av A är samma sak som A upphöjt till N dividerat med N. Bokstav N. Men här som vi ska använda nu, så ruten ur 4 blev det. Man skriver inte andra ruten ur. Man skriver inte 2 här. Man börjar med 3. Adderar med ruten ur. Andra ruten ur av 5. Multiplicerar med andra ruten ur av 5. Det här är 2. Adderar med, det går inte här. Därför vi har ingen miniräknare som vi måste multiplicera in dem. Vi multiplicerar in, det blir 25. 5 multiplicerar med 5 är 25. Så har vi 2 adderat med 5. Så fick vi också 7. Det får ni bestämma vad ni tycker är det enklare.